allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Det har alltså kommit ut en ny promo nu. Det är alltså Foot Fantasy och vi ska spendera 36 000 FIFA points. Sen så har vi även Rivals Rewards, vi har Weekly Rewards, vi har säsongsbelöningar, vi har 85 gånger 3 paket, vi har, ja vad har vi mer, 82 gånger 25. Sen så öppnar vi massa promo paket, det är alltså 86 plus paket. Det får minst en spelare som är 86 plus. Vi öppnar massa sådana. Så den här videon vill ni verkligen inte missa. Och om ni gillar videon och vill att jag fortsätter lägga ut sådana här sjuka packar till videon, släng en tumme upp. Kan vi få 1500 likes? Får vi det så kommer vi fortsätta lägga in FIFA points till nästa promos och så vidare och så vidare. Så släng en tumme upp nu så kommer vi fortsätta med de här sjuka packar. Sen vill jag att allihopa tar och kommenterar här nere för hur många Foot Fantasy kort ni tror att jag packar idag. Jag tror att vi packar 4 stycken. Så ta och gör det nu så hoppar vi in i videon. 85 plus paket ute nu. Vad sa du nu? 85. Ej. Vi testar en sån här stjärnpaket 85. Sällsynta spelare. Vi får alltså 10 spelare. En är minst 80 rated. Första paketet för lördagen. Let's go! Vi får rapporter. Vi börjar med en Leimerick. Leimerick Laporte. Vi testar 3 sådana tror jag. Vi testar 3 stycken. Andra 85 plus paketet. Let's go. Vasse. Garanterat har mig. Okej. Man kan få fler men en är garanterat. Tredje paketet 85 plus. Kan vi få någonting bra? Kan vi få en Foot Fantasy spelare idag? Det där tar vi. Det där är jättebra. Det där är super bra. Fodder alltså. Kersny 89 rated. Det här betyder också att det kan finnas en Foot Fantasy, tror jag. Jag tror det. Eller vi ser. Vi tittar. Ah, 2 i Forbes. Han kan vi ta snabbsälja direkt. Vi får en Kersny 89 rated. Det är ändå jäkligt bra fodder där. Fjärde paketet. 85 plus. Sällsynta spelare. Var lite bättre nu också. Var lite bättre. En fantasy. Det var det fjärde. Här kommer sista i alla fall. Jag tror att det här är sista. Vi testar sista här nu. Abort. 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 Vi får en Danny Carvajal. Aj. Vad dåligt. Danny Carvajal. Bedrövligt faktiskt. Helt bedrövliga paket. Vi har även ett 82 gånger 25 paket. Let's go. Vi har alltså, vi har lagt på med 24 000 FIFA points. Vi har redan spenderat 7 000 på några promo paket som var helt jäkla ruttna. Annars så har vi alltså 44 stycken paket. Vi har ett Team of the Week paket ligger och chillar där från förra helgen. Sen har vi lite 85 gånger 3 paket. Vi har 82 gånger 25. Vi har 125k paket. Vi har 83 till 90k paket. Det kommer bli en riktigt fin pack. Och hoppas att vi ska i alla fall packa en Foot Fantasy spelare Snälla någon. Tjena Arvin. Mr. Rooney. Walkout. Juventus. Juventus. Här är ju ett riktigt bra paket faktiskt. Det är ju alltså ett spelarpaket guld. Med bara en guld sällsynt spelare. Så får vi åka på det. Fint. Nej, jag ska inte göra Mbappé. Det är för mycket coins för min del. Att lägga in på. Alltså jag vill inte spendera 2,3 på en untrader och spela när jag byter lag varje helg och så. Där är klockan 11.00. Har vi fått några fina nya promopaket. Vi ska ta och titta här nu. 17 000 FIFA points finns kvar. Det har vi inte fått. Det har vi fått. Chatten, är de här värda? Frågan är om vi kör full send på de här. Litet stjärnpaket med sällsynta spelare 86 plus. Vi får alltså 6 spelare. Minst en är 86 rated. Vad är oddsen? Alltså 8% att vi får en Foot Fantasy spelare. Första paketet. Här åker vi. Vi börjar med walkout, vi börjar med en Mats Hummels. Jag börjar dammsugaren också, gud förbannat. Nej, gud förbannat, inte du dit upp.
Fan som var nice. Let's go! Andra paketet! Kom igen nu då, de här ska vara rätt så bra säger de. Vi får hoppas vi får en. Tänker Ronaldo. Jag glömde bort, vi kan få Ronaldo. Vi kan få Ronaldo, vi får en Griff 86 rated. Det är bra fodder. Man kan bara få en som är 86 va? Det är jättebra, en 84 också får vi där. Mycket, mycket bra, vi tar och snabbsäljer resten. Tredje paketet! Kom igen nu då! Ronaldo! Griffo får vi! Griffeltavlan! Har vi någonting bakom griffeltavlan då? Ah. Bukayo! Bukayo, Bukayo, Bukayo! Zaka! Vi får en griffo, vi får även en Martinez. Det är ett superbra paket. Vi tar och sparar resten. Let's go! Vad är det här nu då? Fjärde paketet! Snälla du! Snälla du! Kom igen nu då! Ah, det är en vanlig, en dålig informare. Vi får en Chiellini. Chiellini 86 rated i vårt, var det fjärde eller femte paket? Alltså på 11 paket så ska vi i alla fall packa en. Vi ska i alla fall packa en. Det borde vi göra. Vad var det här, femte paketet kanske? Kom igen nu. Alltså vi fyller på med walkouts, det gör vi. Vi får en Marco Verratti här. 87 rated. Man kan bara få en som är över 86, eller hur? Så länge vi får lite walkouts är det ändå nice att fylla på klubben med fodder liksom. Sjätte paketet! Jag tror det är sjätte. Jag tror det. Kom igen nu. Oh. Nej men alltså, vi får en Jamie Vardy. Alltså, ja, oh, jag vet inte. Är de här paketen så nice? Är de så nice? Vi får en oj, det där är ett W-paket alltså. Vi får en De Vrij, vi får en Buffon, vi får en Depay, vi får en Jamie. Fucking Vardy. Let's go. Sjunde paketet. De har inte varit jättebra än så länge. Vi får ju walkouts, men det är vi inte riktigt av. Ja, men alltså, kan vi få en 88 eller? Får en 86-rated Rodri? Ja, men alltså. Det är lite bush alltså. Det är lite bush. Åttonde paketet. Och jäklar, inte med coins. Snälla du. Åttonde paketet. Kom igen nu. Ronaldo nu då. För en Ginter. Det är också jäkligt bra fodder där. Det där är super max bra. Får en 87 rated inform Ginter. Har vi någonting annat? Det har vi inte. Vi kan inte få något annat heller. Vi har tre stycken kvar. Minst tre stycken kvar. Nionde paketet. Ja, vi får den äckligaste spelaren i hela världen. Jordi Alba. Men alltså. De här har inte varit jättebra än så länge. Det har de inte. Vi får ju walkouts som sagt. Vi är garanterade walkouts. Isak, ja. Tionde paketet! 86 plus minst. Vi har inte fått någon än så länge som är 88 plus. Jo, Kerstin fick vi i och för sig. Vi kör ett sista snärt. Det kanske blir lite fler FIFA-points, jag vet inte. Vi kör ett snärt. Vi kör ett sista 86 paket. Snälla nu! Ronaldo! Det är lugnt Jakob, kul att du är här. Kul att du är här mannen. Vi la in 12 000 till. 12 500 FIFA points har vi kvar nu. Fick inte en enda fantasy spelare. Nu vill jag i alla fall ha en. Vi la in 12 000 till. 36 000 FIFA points har vi spenderat idag efter det här. Snälla nu, bättre nu. Bättre. Vi måste packa en fantasy-spel ifrån de paketen. 12:e paketet. Kom igen nu. Ja då! Vi får en Inaki Williams Foot Fantasy. Jag sa ju att vi skulle öppna lite fler. Let's go! Det är inte jättebra. Alltså jag vet inte vad han kostar.
Men var glada för min skull. Vi fuckar en foot fantasy. Och Eriksen får vi. Synd. Synd att det var den Eriksen. Han kostar 70-75k. Ja, men det tar vi. Alltså det där är ju... det är ju inte mycket som sagt. Men det är ändå foot fantasy. Och det tar vi. Vi tar och snabbsäljer honom direkt, tänker jag. 13 paketet. 12 var en fantasy-spelare. Återgår vi till bara walkout. Vi får en Robertson. Nej, 14 paketet. 14 snälla paket har vi öppnat än så länge. Snälla nu. Åh, Kurtan får vi. Vi får Kurtan. 89 rated in form. Nej, inte in form. Fodder. Good. Fodda. Har vi någon 85 eller något bakom? Det har vi inte. Nej, men det tar vi ändå. Vi får en Kurtan. Kurt Courtois. 15, 86 plus paketet. Good fodda. Vi får en Luis Suarez 88 rated. Och vi får även... Får en länk där. Titta vad fint. Vad fint. 16 i paketet. Nu har vi ungefär 5 stycken kvar, tror jag. Nej. 4 stycken paket kvar har vi nu. 16 i paketet. Here we go. Nu kör vi då. 17 i paketet. Ta igen nu. Kom igen nu. En till foot fantasy kanske vi kan få. Mbappé. Det där är good fodder. Det där är good fodder. Det där tar vi. Vi får en 91 rated Kevin De Bruyne. A.K.A. KDB. KDB. United-tröjan. 18:e och näst sista paketet av de här 86 plus paketen. La caca. Han ramlade, vad hände? Var det någon som katade honom? Det sjukaste jag sett alltså. Upp med dig. Vi får en Lukaku där. Romelu Lukaku. Sista 86 plus paketet. Snälla nu. Kan vi få en sista fantasy-spelare? Får ingen fantasy-spelare, men det där tar vi. Det där tar vi en Gary Kane. Gary Kane. Till vägen. Vi fortsätter med lite paket. Vi har så 34 stycken sparade paket nu här. Vi ska försöka packa någon mer. Alltså Abbes, om man passar ditt lag så är Nkunku superbra. Han är super, superbra. Ronaldo. Vi får vår tredje griffo idag. Det där är jäkligt bra. Från ett typ sällsynt. Det var ett elektronpaket. Jag tror det var det bästa elektronpaketet dock. Men det där är jättenice. Vad är det för sjukt paket det här då? Jag hoppas nu verkligen att den här killen är tradable. Jag tror inte det. Återigen en till Kane som är untradable duplicate. Kom igen nu då. Hoppas han är tradable. Hoppas han är tradable. Ja! Bra! Mycket viktigt alltså. Mycket viktigt. Och gudspel, 45k-paket lyxar vi till med nu. Vi får en walkout där. Vi får en... Riyad Mahrez. Fråga på det. Börjar väl med 50k-paketen nu här. Lite untradable 50k-paket. Snälla nu, någon mer fantasy-spelare ikväll måste vi få. Det är en walkout. En Handanovic. Han har vi tagit för. Jag hoppar. Jo, vi har redan en Handanovic. Men han kommer vara tradable faktiskt. Så att, vi får en Miranda också. Nej, det här paketet. Det stod att det här paketet var untradable. 110% att det stod att det här paketet var untradable. Bravin.
Christian Eriksen, alle, alle, alle. Vilken jäkla spelare det här är alltså. Vi tar upp med det här då. Team of the Week, premiumpaketet. Det här sparat från förra helgen, så att jag har inte avslutat Weekend League igen. Ronaldo, det är väl enda vi vill ha ifrån den här veckan. Team of the Week-paket, kom igen nu då. Alla flares. Och sen Portugal. Portugal. Nej. Fjärde gången vi får Griffo den här helgen. Vad sjukt ändå, men alltså... Det är inte en 82, det är en 86 och det är jäkligt bra fodder ändå. Jag är nöjd med det där paketet. Några till 86 kanske, 85. Ja, nej men alltså. Brottweight, tar vi en snabbställe direkt. Direkt. Vi får en 84, vi får en 86. Det är bra fodder, är det? Det är bra fodder, vi tar slänger upp GIFO. Okej, okay, det är vi nöjda med. Vi har nu alltså ett 85 gånger 3 paket och vi ska göra en liten fin reveal på det här. Vi tar upp den här boys då, är ni redo? 85 gånger 3 paket. Första spelaren är... Kom igen nu då. 85 gånger 3 paketet alltså. Det här första spelet. Vi har alltså två, en eller två duplicates har vi. Första spelaren är det Frenkie de Jong. Det tar vi. Det tar vi. Andra spelaren är en Luis Suarez. Det tar vi också. Det är alltså två walkouts vi har fått än så länge. 88 och 87. Det är jäkligt bra alltså. Det är jäkligt bra. Sista spelaren då. Första paketet. Ja men alltså, vi får tre duplicates. Nej, vi får tre duplicates. Men, det där är ju superbra paket alltså. Sergio Ramos, Suarez och De Jong. Nice. Andra, 85 gånger tre paketet. Let's go nu då. Första liraren i vårt andra 83 gånger 85 gånger tre paket. Har vi fått en annan Saint-Maximin? Snälla nu. Första liraren är en David Silva 85. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Kom igen, och lite bättre än David Silva vi har i nästa. Andra spelaren är en Marquinhos. Både duplicates tror jag. Jag tror vi kan ha. Vi har. Nästa spelare är inte en duplicate. Det här är faktiskt väldigt viktigt. För lyssna här nu. Vi har så sjukt mycket fodder i klubben. Vi har jättemycket fodder i klubben. Vi har Chesney, vi har Griffo. Vi har i stort sett varenda fodderkort i hela världen. Känns det som. Utan de här sju absolut sjukaste korten. Så det kan betyda att det här är någonting bra. Vi tar och tittar, vi tar och tittar, vi tar och tittar. Kom igen då, var lite lila. Var lite lila. Eller vad? Nej. Ah! Det är guld. Och gröna skogar. Vem är det? Koulibaly. Nej. Vilket antiklimax. Det är superbra Lelle. Jag hoppas allt är bra med dig också. Andra 100K-paketet nu. Nu är det inte många paket kvar på den här packen. Snälla nu. Jag trodde det var Allensen, Maximan. Jag trodde det var ASM. Jag trodde det var ASM. Vi får en annan fransman. Jag hann inte reagera. Jag tänkte, inga flares. Vad betyder det här? Betyder det att det är någon ännu sjukare? Jag tänkte att det betyder att det inte är någon, eller att det är en ännu sjukare. Inte några flares alls. Vi fick flares förra gången. Ah! Vi får dock vår andra Foot fantasy-kort. Passen var nice. Ja, men det tar vi. Det tar vi. Vad går han för? Jag kan inte sälja honom. Kör vi då. 83 till 90 paket. Alltså 6 spelare i det här paketet. Kom igen nu då. Kom igen nu då. En till fantasy. Ja. Ja. Det är en Lloris och det är ändå... Det är good fodda. Nej, det här var ju inte jättebra det här paketet faktiskt. Aj, aj, aj. Då kör vi då. 125K-paket. Näst sista paketet för den här packåpningen. Snälla nu då. Ett bra paket. Frankrike. Nej. Vi får en Sterling. Vi får en... Rayham. Rayham-nudlar. Rayham-bowl. Va? Vi får en Sterling i vårt 125-kopit. Snälla, lite fler walkouts. Massa walkouts. Vi får en 84, vi får en Sterling. Har vi några dubbletter då? Vi får en Hazard. Inte jättebra faktiskt. Sista paketet för den här packåpningen. 82 gånger 25 och vi kommer köra en reveal. Alltså vi kommer köra scroll på det här. Där är paketet öppnat. Första spelaren är en Dumfries. Ett alltså. Två. Fuck. Två.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom igen nu då. 11, 12. Kom igen nu då. 13. Okej. Det är alltså, allt det här är duplicates. Allt det här är duplicates än så länge. 14. Vi får en Foot Fantasy. Det är den absolut sämsta. Vi har dock en Foot Fantasy. Det här är alltså ingen duplicate, är det inte? Så vi kommer göra så här nu. Om vi har fått en bättre Foot Fantasy, då kommer han ligga näst på tur. Så det vi kommer göra nu, det är att vi kommer gå till framsidan. Kommer vi göra. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okej, 14. Nu är nästa 15. 15. Det där är alltså vår högst ratade walkout. Men vi har 10 spelare kvar nu. Kom igen nu. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Det är nu de här måste komma. Fantasy måste komma nu. Vi har 2 spelare kvar. De kan komma nu alltså. De är sist i så fall för fantasykorten. 24. Sista spelaren efter Ödegard. Det kan vara en till fantasy eller så är det bara en 82. Det kan vara en 82 eller en fantasy. 3, 2, 1. 25 spelaren är